Core jobbar med att sälja tjänster till stora och mindre företag och till den offentliga sektorn. Core startade 1998. Vi är ungefär 6 600 anställda, främst i de nordiska länderna. Vi har använt guider sedan 2008. Vi hade ett annat verktyg tidigare som vi inte riktigt var nöjda med. I och med att vi tillhörde Skanska-koncernen på den tiden så gick vi till Skanska och tittade vad de hade. Och då hade de Skanska-guiderna. Och då bestämde vi oss för att vi skulle byta verktyg. Ja, vi använder ju våra guider till vårt verksamhetssystem, till vårt ekonomisystem och vårt system där vi hanterar våra leverantörsfakturor. Vi säljer ju lösningar ut till kund, till exempel vårt system SmartFlow, där vi hanterar post ute hos kund. Och då skapar vi guider för att visa kunderna hur de loggar in i systemet, hur de ändrar sin adress och om de vill ha aviseringar på sms eller mail till exempel. Det här innebär alltså att man kan använda både sin platta och sin mobiltelefon när man tittar på guiderna. Det är ett bra sätt att visa hur ett system fungerar istället för att förklara. Ibland kan det vara svårt, och speciellt när vi har språkproblem med de olika länderna. Svårt att förklara så att man förstår. Ja, vi på supporten använder ofta guiderna dels genom att svara med en guide, en länk till en guide. Och vi har också i vår svarssignatur en länk till alla guider så att man enkelt ska kunna se att det finns. Man kan också se när det produceras nya guider. Och där vi ser att det finns ett behov när vi får återkommande frågor, då ser vi till att skapa en guide och så skickar vi ut den till de som är berörda. Kostnaden för verktyget motiverar vi i budgeten med att vi minskar antalet supportärenden som genereras. Support kostar pengar, så att där får vi våra medel. Ja, de flesta hos oss som jobbar i någon sorts av system kan gå in och titta på hur man jobbar och hur systemet fungerar. Ja, vi får jättebra respons. Det är ju, användarna har ju mycket enklare att titta på en guide när man har tid och lust än att det ska vara att man samlar in till ett gemensamt möte. De är ju ofta ganska pressade ute, så att kunna titta på en guide när man kan är jättebra. Vi kan ju ofta hänvisa till de här utbildningspaketen när vi får frågor som vi vet att svaret finns i guiderna. Så för oss är ju det dels en hjälp i supporten att kunna hänvisa till, och vi kan ju också se hur mycket de används och om de verkligen använder de här utbildningarna som de faktiskt i vissa fall måste, och där vi också kräver att de ska ha gått igenom. Rapportverktyget är en enkel och bra funktion och vi skulle kunna jobba mycket mer med det än vad vi gör idag. Det vi gör är att varje månad så tar jag ut en rapport på omatchade sökningar som jag lägger upp på vår delning. Så att redaktörerna kan gå in och se vad det är som, antingen om de behöver skapa nya guider eller om de behöver lägga till exempel dolda sökord på befintliga guider för att användarna ska få träff. Statistiken är ju ett jättebra verktyg att kunna se vad våra användare söker på och vad behovet finns. Vi hade ju ett bra exempel när vi automatiserade en bokföringsallegat, och där ser vi att jättemånga gick in och sökte på just det, och vi hade tyvärr inte gjort någon guide. Men nu i efterhand så kan vi ju skapa det ut efter vad behoven finns. Vi har ju ungefär 15 producenter idag. Och det tillkommer producenter hela tiden. Jag utbildar själv producenterna och vi brukar lägga ungefär en och en halv timme på och lära sig editorn första gången. Och mer än så behövs det inte, för det är ett väldigt enkelt verktyg. Ungefär en gång i månaden så skapar vi guider på vad vi har gjort för förändringar. Och de guiderna skickar vi ut innan releasen går av stapeln, så att man kan förbereda sig, superanvändare kan förbereda utbildningar, och man kan också gå in i efterhand och se vad som fanns med i releasen. Vi får en påminnelse på uppdatering av guiderna en gång om året. Vi har lagt in det i systemet att det kommer ett mejl en gång per år, och då behöver man gå in och titta igenom sin guide och aktivt välja att publicera den. Om man inte gör det så blir den inte sökbar längre.
Vi har ju anpassat gränssnittet lite grann. Dels guidespelaren är ju anpassad efter våra färger och vår grafiska profil. Sen har vi också ändrat lite av textrutor etc. Så att det också är i våra färger. Supporten hos leverantören är snabb och effektiv och vi får bra svar. På de här användardagarna som InfoCaption samordnar så träffar vi ju många andra som använder guider och det har varit jätteinspirerande. Vi har också varit uppe på guide-retreat i Sandviken och fått hjälp med att producera guider och hur vi ska tänka. Samarbetet med leverantörerna av guiderna funkar jättebra. De är lyhörda och hjälper oss med det vi behöver. InfoCaption, Guide Your Way.